Yeah, yeah, yeah. Cashen om tals 2018. Vad händer massa Latin Kings red line party. Yeah, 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 yeah. Flashback, flashback. Minns alla sätten som vi gjorde. Vi gjorde. Gått genom jobbpsykosen. Nu jag snackar inte något knäck. Är du med? Är du med, yeah. Allt vi har delar fortfarande hälften. Bara inga mer nudlar och leva på gränsen. Cash. Allt ifrån backs från garageportar. Vi spolar lite fort fram. Min boy Oscar startade en postsite i åttan. Fick några lax för att hjälpa en posta. Cash. Sverige lukrativ. Nu han softar i Monaco och rullar i Porsche. Är en vän. Riktig iranier hustler. Crack. Han visar mig investments och aktier. Lärde mig fixa cash utan att göra något. 20% årligen utan och röra dem. Spela fin, leva dubbelliv. Allt från borre till burre till smuggelsprit. Allt. Som en riktigt gottegris. Yeah. Som så många här i huden fick pengar. Sålde för 5, zippa 3,8. Man var girig även om det bara var lite fick pengar. Brats fick mindre, snut fick fingret. Folk frågar ändå om min nästa hit singel. Fick blodat tamp på YouTube hits. Nu det moves, flows, music, let's do this. Ducka skatten, flytta kvitton. Traktament i mina fickor, yeah. Förr i tiden det jag ville ha. Jag stalde mannen, nu jag har det mannen. Mina rader mannen, de är dyra nu. Ljudvågor på luft, peja hyra nu. Plus, de ökar 24-7 still. Cashen de tas. Kasta stimmen på wifi, spinsen på Nikes. Guld från Iran, in i banken med mitt gage. Tankar på storstaden. Fler blatta borde äga bostadsrätt. Men framtidsplaner oklara. Boy, vi borde pensionsspara. Men vi lever bara för dagen här. Vart runt världen, men jag svär att jag är kvar här. Cashen de tas, jag spenderar som ett barn här. Cashen de tas, allt är samma som det var här, yeah.